NPF står för neuropsykiatrisk funktionsnedsättning, som är en svensk kategorisering av några diagnoser. Oftast brukar vi mena ADHD, autism och Tourettes syndrom. Men det finns ingen riktigt uttömmande beskrivning av vilka diagnoser som räknas hit. Om vi tittar på det närmast motsvarande begreppet i den amerikanska diagnosmanualen som vi i Sverige använder, DSM, som nu är framme vid DSM-5, då ligger Neurodevelopmental Disorder närmast. Och under det begreppet så hittar vi även språk- och talstörning, läs-, skriv- och räknesvårigheter, motoriska svårigheter och intellektuell funktionsnedsättning. Funktionsnedsättning, ja det är ju nedsättning av funktionsförmåga. Ett funktionshinder däremot, det beskriver den begränsning som en funktionsnedsättning kan innebära i mötet med olika situationer. Men det här betyder också att vi kan påverka situationen så att funktionsnedsättningen aldrig kanske behöver bli till ett hinder. Och det kan vi göra med hjälp av olika strategier. Och det härliga med NPF-strategier är att de brukar hjälpa oss även om vi inte har en NPF. Och det är därför de är så lätta att integrera i skolan eller på jobbet till exempel. Alla blir hjälpta, men för den med NPF så är de ofta en förutsättning. Och nu kanske man tänker att ja, men det här beror på att vi allihopa har en NPF, mer eller mindre. Det är ju en populär tanke, men det är faktiskt en myt. Man har gjort studier på det, givetvis. Och då har man till exempel sett att en person utan ADHD i genomsnitt bara uppfyller 2 av 18 punkter. 2 av 18. Vad gäller just diagnoskriterierna för liksom full ADHD då. Men däremot så kan man ha samma svårighet emellanåt i livet när man hamnar i speciella stressade situationer. Men en person med NPF har det så här mer eller mindre jämnt. Och det är ju skillnaden. Det är runt 5% som uppfyller en ADHD-diagnos. Och när det gäller autism och Tourettes så är det cirka 1% var. Språkstörning 5-10% beroende på hur man mäter. Det är alltså inte några ovanliga tillstånd. Orsakerna till NPF då? Ja, de är mestadels biologiska och beror framförallt på ärftlighet. De framträder oftast tidigt i livet och är för de flesta ihållande livet igenom, även om svårigheterna gradvis brukar minska. Ibland pratas det om överdiagnostisering av NPF. Det kan vi nog ganska snart se att det tvärtom är få av de som uppfyller en diagnos som faktiskt får en, men feldiagnostisering kan förstås alltid ske. Vi behöver bli bättre på att känna igen de här tillstånden, och de som gör utredningar behöver vara skickliga på att känna igen även närliggande tillstånd för att inte missta en diagnos för en annan, eller bara kanske se det man förväntar sig att finna. DSM, den där diagnosmanualen, den listar mer än 200 olika tillstånd och många av dem har ett samband. Så sannolikheten att man ska ha fler ökar alltså om man har ett av dem. Det vi med olika NPF oftast har gemensamt, det är att våra exekutiva funktioner är svagare än hos andra. Att vi har en exekutiv dysfunktion. Det har vi kanske hört, men vad innebär det egentligen då? Jo, det här är frontalloben och det här är från våra exekutiva funktioner sköts. Den här delen av hjärnan hanterar en massa information hela tiden, som att planera, koordinera, övervaka, anpassa, fatta beslut, motstå frestelser. Och då förstår vi hur stor inverkan NPF kan ha på livet, för i princip allt passerar i den här delen av hjärnan. Oavsett hur intelligenta vi är eller hur mycket vi har fyllt hjärnan med, så måste det upp här innan det kommer ut. Och det kan vara som att ha en jättesnabb dator med världens största hårddisk och bara några 100 megabyte RAM-minne. Vad händer då? Ja, vi kan få svårt att öppna flera program samtidigt, om vi säger så. Eller att det faktiskt ibland går långsammare än det skulle behöva göra. Så vad är det som händer i hjärnan då, som gör att det blir så här? Jo, det handlar om nervceller. Vi har 100 miljarder sådana. Och om hur de kommunicerar med varandra. De sitter inte ihop, utan de skjuter ut signalsubstanser som dopamin och noradrenalin som bär signalen vidare till nästa nervcell. Problemet är att personer med NPF som man tror har lite för lite av de här signalsubstanserna, så kommunikationen går lite knackigt. Så läkemedel som förekommer i ADHD, för att ta ett exempel, är tänkt att fungera just så att de ska öka mängden signalsubstans i det här synaptiska gapet så att kommunikationen ska gå bättre. Och när det gäller exekutiva funktioner skulle man kunna tala om dem i 3 steg. Först är impulskontrollen som är dåliga hos många. Vi stannar inte upp och tänker efter.
Och sen har vi den dåliga självkontrollen. En svårighet med att instruera oss själva att göra något annat än det första bästa som bara liksom råkar dyka upp. Man skulle kunna säga att dålig självkontroll till viss del fråntar oss vår fria vilja. Och så har vi resten av de exekutiva funktionerna. Och vi kan härleda dem till 4 grundfunktioner. Icke-verbalt arbetsminne, verbalt arbetsminne, reglering av känslor och planering och problemlösning. Om vi tar dem i tur och ordning, det icke-verbala arbetsminnet, det är det som ger oss förmågan att hålla bilder, lukter, smaker och så vidare i tanken. Och även sekvenser av intryck, vilket hjälper oss att utveckla en känsla för tid, vilket i sin tur utvecklar vår förmåga att planera framåt och att blicka bakåt. Med ett svagt icke-verbalt arbetsminne, då kanske vi gör något som vi borde ha undvikit för vi har sett det misslyckas tidigare, kanske gång på gång. Vi stoppar fingret i väggkontakten bildligt talat. Aj, det där var ju inget skönt. Nej, men just det. Nej, nu tänkte du inte, får vi höra av omgivningen. Men sanningen är den att vi inte mindes i tid. Och vi kanske gör bort oss i sociala sammanhang för att vi inte känner igen ansiktsuttryck, inte kan tolka dem. Och har vi svårt att se framåt, då minskar ju chansen att vi ska invänta någonting som är bättre för oss egentligen. Vi kanske bränner pengarna på en jacka i början av månaden trots att vi behöver dem i slutet till hyran. Vi får dåligt konsekvenstänkande. Nästa funktion som utvecklas, det är vår förmåga att resonera med oss själva, och det gör vi i vårt verbala arbetsminne. Istället för att bara få upp en bild av hur kroppen står och skakar när vi pillar med vägguttaget, kan vi nu gå vidare och resonera med oss själva. Det är ju ström i vägguttaget. Det är ju inte bra att få i sig. Men om jag slår av huvudströmbrytaren först, då kan jag ju byta uttaget utan att få en stöt. Då gör jag ju det. Har vi svagt verbalt arbetsminne, då kör vi bara på, utan att reflektera. Och blir ett lätt byte för allt från dåliga vänner till reklam för online-kasinon. Och vi får också svårt att bearbeta information. Ja, men då ringer du mig sen. Jajamän, säger vi. Glömmer bort det direkt för att vi kanske inte ens tog in det. Likadant med arbetsinstruktion. Vi kan få fråga om samma sak hela tiden, så kanske man känner sig dum, men det är återigen inte det handlar om. Om man kan reglera sina känslor då? Ja, då kan man ju hejdas från att skälla ut handläggaren eller chefen. Vi kan också lättare fortsätta även när det inte känns motigt. Vi tröttnar inte lika lätt. Och plötsliga vredesbrott har ju förstört mer än ett förhållande, kostat mer än en karriär. När ilskan slår till går vettet ur, brukar man ju säga. Och det sägs att vi kan sänka vår IQ tillfälligt med upp till 60 punkter när vi blir riktigt arga. Utan kontroll över våra känslor riskerar vi också att tappa kontrollen över oss själva. En del har också ett begränsat känsloregister. Sorg, avundsjuka, förvirring med mera. Alltihop kanske kommer ut som ilska. Eller man kanske bara har 2 lägen. Glad eller ledsen. Något som borde göra en lite småirriterad kanske är en fly förbannad. Omgivningen tycker att de är väldigt vann och överreagerar. Men man tänker att det här handlar om att man inte har så bra kontakt med den del av hjärnan som kallas för amygdala. Hjärnans kontrollpanel för bland annat ilska, stress och hot. En del klarar inte heller att reparera sina känslor genom att bli tröstade av andra. Men för dem så kan ensamhet funka bättre. Eller att umgås med husdjuret eller att själv få hjälpa andra. Volontärarbete till exempel är en mycket viktig strategi för att reparera känslor och för att bygga upp självkänslan. Och det gäller att omgivningen förstår hur det här fungerar, för känslomässig reparation. Det är livsviktigt för alla, även om sätten att nå dit kan skilja sig åt. Och kan vi då hålla mentala bilder, resonera med oss själva och kontrollera våra känslor, så hjälper det oss också att planera och problemlösa. Vi kan jämföra. Välja ut bästa alternativet. Med exekutiv dysfunktion kan det här vara svårt. Vissa av oss kan veta kanske teoretiskt hur vi ska göra, men vi kan ändå ha svårt att tillämpa det. Det finns mängder av strategier för att förbättra situationen för personer med NPF. Ofta handlar det om mindre anpassningar av olika slag, som alltså brukar vara bra för alla människor. I en del fall handlar det om rena bemötandestrategier för att få det att funka. Ofta handlar det bara om att vi behöver vara öppna för att vi människor fungerar olika och att se den person vi har framför oss och inte gå på en stereotyp.
eller hur någon annan med samma diagnos som vi känner fungerar eller föredrar att kommunicera. För det kan se väldigt olika ut. Ja, det var lite kort om det omfattande ämne vi förkortar NPF.